Nu är väl den tiden förbi då du fick brev från en massa agenter och var indragen i affärslivet. Jo, den där tiden när jag ritade tidningsserier. Det var väl en 7 år någonting. Och själva serietecknande var det inget fel på. Det var ett jobb som alla andra. Det tog inte alls så mycket tid som allt det drog med sig, allt som samlades omkring det, kommersiella saker. Till exempel olika dockor, det gjordes Mumintroll i stearin och marsipan och skumgummi och alla omöjliga material. Och det var ju mitt eget fel förstås att jag gick med på det där. Men det var sällan mer än ett par minuter. Så ringde telefonen och så var det något nytt. Det var någon konferens när någonting var på tok. Någon ville göra någonting med Mumintroll. De hade fått idéer, ser du, idéer. No, det var, för all del, ibland gjorde mycket skojiga saker, men det kolliderade med vartannat. Vad man än gav ut för rättighet så kolliderade med någonting och någon annan blev arg och till slut var alla arga på en. Nu ska du ju tro att det var det lilla naiva Mumintrollet som gick och gav bort rättigheter hit och dit och så. Han förstår sig inte på affärer och inte var det så enkelt. Men affärsvärlden är en mycket komplicerad historia. Och det är en värld där det finns både mod och fantasi. Den är säkert mycket spännande. Det är bara det att den var fullkomligt främmande för mig. Jag klarade inte. Ateljén blev en byrå. Den blev någonting där jag kände mig hemma. Hallå, hej, det hörs bra. Hur har ni det? Vi har det fint här och de kom senare på kvällen. Vi har ätit middag men inte jobbat ännu. Och har du bäcka fördämningen? Slut. Inte vet jag något särskilt heller. Hälsa nu bara så hemskt mycket. Och så ringer vi imorgon igen och ses snart. Hej då, slut! Det här är den lilla ön längst ute i havsbandet i Finska viken, ungefär 10 mil från Helsingfors, där Tove Jansson sedan några år tillbaka bor och arbetar från tidigaste våren till senaste hösten tillsammans med grafikern Tuulikki Pietilä. Tidigare under många somrar har hon bott längre in i samma skärgård vid mera idylliska stränder. Inom hörhåll för walkie-talkien bor Lasse Jansson, bror till Tove med dotter Sofia. Det är Lasse Jansson som numera helt och hållet övertagit ansvaret för Mumintrollet som seriefigur. Toves och Lasses mor, konstnärinnan Signe Hammarsten Jansson, som alltid kallats Ham, finns också med här ute. Ibland på Lasses ö, ibland på Toves.
Tove Janssons eget uppbrott från ett mjukt idylliskt landskap och hennes förflyttning ut till kargheten på den här lilla ön speglas tydligt i hennes Muminböcker. I 6 böcker lät hon Muminfamiljen leva ett tryggt verandaliv, avbrutet endast av okomplicerade sommaräventyr och glada katastrofer. Sen kom en bok med en hårdare belysning, där Mumindalen var täckt av snö. I den senaste, Pappan och havet, förflyttar hon drastiskt familjen bort från dalen ut till en sån här liten ö längst ute i havsbandet, där de upplever naturen nästan som hotfull och där familjeidyllen spricker och man tidvis blir främlingar för varandra. Tove Janssons nya bok heter Bildhuggarens dotter. Det är en samling självbiografiska noveller som skildrar hennes liv som liten flicka i den konstnärsmiljö där hon växte upp. Det är den första boken i hennes produktion som direkt vänder sig till en vuxen publik. Alla stora sagotanter och sagofarbröder brukar ju, jag tänker på H.C. Andersen till exempel och Topelius. Jo. De brukar ju avbildas med en massa barn krypande runt sig i knät. Om man gjorde en staty eller en bild av dig, skulle en sån bild vara verklighetstrogen, tycker du? Jag vet du, inte det är så lätt att vara staty. Jag kommer ihåg en gång min pappa, han var skulptör. Han hade fått en överrock som han inte trivdes med. Den var stel och ny och omöjlig att förstå. Och så han kände sig precis som en staty i den. Så. Och jag är inte alls säker på att det har varit riktigt rättvisa mot Topelius med den där skulpturen med ungarna som kryper på honom. Jag menar, om ungarna hade kommit upp i hans famn så är det klart att han hade kramat om dem, inte sant? Men det är fel uppfattning, man ska inte göra det på det sättet. Jag kommer ihåg en historia, om det nu är en historia eller verklighet, när han satt alltså farbror Topelius på sin veranda, så äntligen när han jobbade hela dagen så hade han sin grogg bredvid sig. Och så kommer hans hushållerska in och säger att nu så är här en ny deputation och små barn som kommer med blommor för att uppvakta. Och då tappade han ansiktet ett ögonblick. Sen blev han sagofarbror igen och sa, fan ta alla Finlands barn. Och sen gick han ut och var snäll mot dem. Men att klättra på honom, vet du, det tycker jag är lite överkant. Har du någon kontakt med unga som läser dina böcker? Mest genom brev. Du förstår, jag vet inte så mycket om barn. Jag har inte så stor erfarenhet av dem. Men de har skrivit till mig. Och jag naturligtvis svarar på deras brev, för det måste man. Om en unge skickar ett brev så är det bara klart att det kommer ett svar. Man kan inte lura dem. Och på det sättet har jag kanske fått lite hum om dem. Ja, jag har fått mycket roliga brev ibland. Och framförallt, ungar är inte alls sentimentala. Tvärtom, ibland kan det till och med ha sinne för det makabra. Det är mycket hårdkokt. Jag kommer ihåg ett brev från en liten pojke i Sverige som skrev och frågat, hur stryper ni era kvinnor i Finland? Här gör vi det med silkessnören. Klart skrev jag till honom och svarade att vi gör det med gummihandskar. Och hans brev var dekorerat med benknotor och små dödskallar. Så jag skrev mitt med rödfärg på hemulskinn. Ja, inte det så oskuldsfulla. Du har inte en massa unga som kommer upp i ateljén och som du umgås med? Någon gång kan det komma. Det var en liten flicka. Hon var mycket ljuv. Hon såg ut som en liten prinsessa. Hon ville att jag skulle läsa sagor för henne. Och det gjorde jag förstås, för att jag kunde. Hon tröttnade hon småningom på det där och sa att, att nu kan du sluta. Att jag har bildat en egen bokklubb. Ja, sa jag, det är fint att det är en liten sagocirkel då. Nej, så hon var inte fånig. Vi läser Van der Velde. Så det förländade äktenskapet. Det är en bok som du borde läsa någon gång. Gjorde du det?
Jo, det gjorde jag. Jag tror inte att du frågade henne det där om sagocirkel, för du vet nog mer än så. Du har talat om det där med balansen mellan barnkammare och skräckkammare. Unga älskar spökhistorier, det vet vi ju. Jo, de älskar överhuvudtaget att bli skrämda. De tycker om att man skrämmer dem lite lagom. Men naturligtvis med den säkerheten att det blir ett lyckligt slut på det hela. Men inte kan man ju bara ge dem pastellfärger. Man måste måla med svart också, det är ju klart. Och det egentligen så har jag, redan när jag var en liten flicka så skrämde jag ungar. Men jag letade upp då de som var ännu mindre och räddare än jag, och så skrämde jag dem. Och jag har en bestämd känsla av att jag tyckte om det. Du fortsätter att skrämma de som är mindre än du själv? Allt vad jag orkar. Jag försöker skrämma de som är större också, men det går. Hurdan flicka var du själv? Jag är rädd för att jag var ganska väluppfostrad. Det lär ju inte vara bra, sådär psykologiskt. Nej, det Eller kan nog bli kritiskt senare. Jag tänkte det. Finns det någon figur i Muminböckerna som du tycker särskilt mycket om, som du skulle vilja krypa in i? Jo, det är nog Snusmumriken. Varför det? När han är så fri. Han är absolut oberoende. Han gör vad han har lust med utan att det egentligen går ut över andra. Han är lite mjuk och slarvig. Och han letar efter nya vägar åt sig. Han tycker egentligen mer om landskap än om folk. Och det leder naturligtvis till att han inte alltid är så trevlig mot sina vänner. Men de förlåter honom. Det är ganska lätt att förlåta en snusmumrik. Jo, jag tycker om honom. Mumintrollet beundrar ju Snusmumriken väldigt mycket. Jo, enormt. Är det du själv som är Mumintrollet? Nej. Hördu, jag är nog inte någon av de där figurerna, utan det skulle inte vara skönt att vara en hattifnatt till exempel. Vill du inte kännas vid att Mumintrollet liknar dig en aning? Nej. Vi har många gemensamma drag. Jag kommer underfund med så småningom. Vilka då? Ja. Han har till exempel mycket svårt för att säga nej. Och samtidigt har han ett mycket stort behov av att vara i fred, ensam. Och det där kör ju ihop sig ganska mycket, som du kan tänka dig. Och om han har svårt att säga nej därför att han tycker om folk eller tycker synd om dem, eller kanske det till och med kan hända att han är rädd för att få ont samvete om han säger nej. Så att det är själva verket ett mycket egoistiskt drag. Han balanserar sina känslor med att umgås med lilla My. Jo, jag har satt in henne för att ge honom lite hjälp. Och hon håller ju mera balans i det hela genom genom sin glada aggressivitet. Och det är en mycket liten varelse som gör och säger vad som faller henne in. Hon har också en mycket stark frihetskänsla. Hon är mycket ärlig. Och lustigt nog tycker folk om henne. Hon lämnar i varje fall aldrig ut deras hemligheter. De har hon alltid reda på. Hon vet allt som sker. Uppfattar du lilla Mys ilska som något positivt eller negativt? Det är en positiv ilska. Absolut en positiv ilska. Hon ställer saker på plats. Så hon är mycket användbar. Sen finns det vissa andra figurer som du har talat om som avbildningar snarare än som fantasier som finns runt omkring Mumintrollet. Tänker du på mamman då? Mm. Jo, hon är nog en avbild.
mer eller mindre min egen mamma. Men annars tror jag det är en blandning av... Som allting man skriver blir en blandning av det som finns omkring en. De människor man har mött, det är klart. Tycker du när du läser om dina böcker att den relationen mellan Mumintrollet och Mumintrollets mamma liknar din egen relation till han? Ja. Jag tror att det där är så nära inpå så jag kan inte bedöma det. Du menar att jag är modersbunden, va? Ja, jag har inte sagt någonting. Sen har vi Tootiki som ju är porträttlik Toti här på ön. Jo, i synnerhet det är mycket randiga tröjor båda två. Tootiki är en mycket bra person. Och Tootiki vet att man kan inte klara av allting genom att trösta. Och sen är hon fin på att laga saker. Hon kan laga ihop allt möjligt som är trasigt. Men är det för trasigt så begriper hon att det är bäst att bara slänga iväg med det. Börja om från början. Och det där klarar ju inte Mumintrollet. Han försöker laga i alla fall. Kanske han lyckas till och med någon gång. Jag undrar vad det egentligen är man är ute efter. Om en sån här författare använder sig av de oskyldiga ungarna för att klara sig in i den där förlorade världen av trygghet och spänning. Allt det där som man upplevde när man var liten. Den där förväntan och den roliga skräcken och den enorma lättnaden, det verkliga glädjen. Allt det där som slätas ut sen senare när man blir äldre. En intensitet. Jag vet inte, jag undrar. Och en hel värld också utan sprickor. Ja. Så det lyckliga slutet skriver du för dig själv? När du skriver det är mycket möjligt att jag gör. Jag trodde att jag gjorde det för barnens skull. För det är ju fair play, man får inte lura dem med ett olyckligt slut. Men det är mycket troligt att man gör det för sig själv. Din mamma måste ha betytt väldigt mycket för dig. Jo, det gör hon fortfarande. Min mamma alltså. Det gör de fortfarande. Det betyder mycket för varandra, allihop. Tror du att man måste vara funtad på ett särskilt sätt för att kunna skriva på barnböcker? Antagligen. Ibland har jag undrat. Det har förefallit mig som om det måste vara något av efterblivenhet hos en människa som plötsligt sätter sig ner och börjar skriva barnböcker. Men något speciellt är det med dem. Någonting har knutit sig, tror jag. Nu finns det ju en hel massa som är barnboksförfattare som är helt normala och harmoniska. Jag vill inte såra dem på något vis. Men jag misstänker starkt att någonting är det på tok.
Din mamma kom ju från Sverige. Jo. Vi träffade varann, pappa och mamma, i Paris. Och sen flyttade hon över hit, till Finland. Och vi bodde i en gammal ateljé på Skatudden. Vad tyckte hon om det? Det var en ganska ny miljö för henne. Hon kom ju från ett prästhus där allting var ganska annorlunda. Och jag tror att det var inte så lätt i början. Hon längtade nog hem. Hon brukar försöka tala om det med mig. Jag var mycket liten. Och då omskrev hon det ofta. Så hon talade om någon som hade lämnat sitt land och farit bort till en plats där allting var annorlunda och besynnerligt. Och det värsta av allt sammans var, sa hon, att ingen någonsin frågade en hur man hade det förut. Vad som hände i det land där man tidigare var. Och det kändes mycket ensamt. Valde hon ut dig som trogen, så hon hade inga andra väninnor? Nej, det hade hon nog inte i början. Så hon pratade mycket med mig och jag kanske begrep mer än vad hon trodde. Jo, vet du, det var nog hemskt. Och vi var oerhört nära varann och det har vi fortsatt med. Det är ett mycket ovanligt förhållande mellan oss. Kolossal kontakt. Nej, jag hörde bara en som stod ner där och sen där någonstans i vid. Jo, hon levde. Var det lite? Det brakade till Det förskräckligt. brakade till mycket och sådär. Jo. Och då visste man. Och då sa jag åt pappa Ellibert. Just. Ja, vad sa han då? Då blev han rädd. Nej, inte blev han rädd. Han tog det lugnt. Han lever med att lugna av sig. Jo. Han, vet du vad? Att när det var skvära och vi hade sett tillräckligt så tog jag gula baljan och satt mycket vatten och började leka med en båt. Har du fått en båt? Jo. Nej. Ja. Och så vet du, när Sagas kom hit så fick jag ett par små barn. Nej. Varmkläder. Och, Till minsta dockan, va? nej, till den där dockan som inte kan prata. Jaha. Inte den där lilla. Den ska du ta och visa mig sen. Jo. Sitter de där är nog riktigt färdiga. De där är färdiga. Jo, de där är nästan allt svart. De har något förenigt. Men finmålarna kommer inte mera i pappas den där ogräsiga rabatt. Han rensar bort allihop. Jag går genom en skog som är tecknad av John Bauer. Han kunde göra skog. Sen han drunkna har ingen vågat. Och de som vågar blir föraktade av mamma och mig. För att en skog ska bli tillräckligt stor tar man inte med trädtopparna och ingen himmel. Bara raka, mycket tjocka stammar som stiger rätt upp. Marken är mjuka kullar längre och längre bort, mindre och mindre, till skogen är ändlös. Stenarna finns, men man ser dem inte. Mossarna har vuxit över dem i 1000 år och ingen har stört den. Om man stiger i mossan en gång blir det ett djupt hål som inte retar upp sig på en vecka. Stiger man en gång till har man gjort ett hål för evigt. Den tredje gången man stiger i mossan är den död. I en riktigt målad skog har allting ungefär samma färg. Mossan, stammarna och granarnas grenar. Allt är någonting milt och allvarligt. Mitt emellan grått och brunt och grönt. Men mycket lite grönt. Om man vill sätter man in till exempel en prinsessa. Hon är alltid vit och mycket liten och har långt gult hår. När John Bauer dog blev prinsessorna moderna och fick vilken färg som helst. De var bara vanliga barn som hade klätt ut sig. Miljön var det inget fel på. Vi bodde i en förfallen, vacker, gammal ateljé. Just en miljö som är rolig för ett barn. Och atmosfären var mycket easygoing.
Den var vänlig, den var bekymmerslös. Det är klart att de hade svårigheter. Det var mycket trassligt. Men det märktes aldrig. Det var en känsla av att det var inte så viktigt vad som hände idag. För att imorgon kunde det hända något helt annat. En bohemisk miljö? Jag antar att den var bohemisk. Det var jag tror att det var en blandning av bohemeri och borgerlighet. Vi hade mahognimöbler som min mamma hade med sig från Sverige. Och jag ska berätta för dig hur det var. Hon hade med sig en mycket, mycket fin salongsmöbel från prästhemmet som var mycket stolt över. Det var hennes släktarv. Och när min pappa fick syn på den så sa han att hör du att den blir nog bra, men först måste det vara lite cigarettmärken och glasringar och det måste få patina och sen blir den utmärkt. Och jag tror att hon lärde sig att den måste få patina och han lärde sig att det var fint med salongsmöbel och så kombinerar man båda två. Det var okej. Du har berättat om dig själv som barn i din senaste bok. Bildhuggans dotter. Bildhuggaren, det var min pappa. Och det är ett antal korta historier som talar om hur vi levde i den där ateljén och sen när vi flyttade ut till öarna på sommaren. Det var här det? Det är samma ö, jo. Lite längre in. Ja. Och där hyrde de en fiskarstuga. Vi bodde där 35 år eller någonting. Och sen senare så flyttade jag längre ut från den ena ön till den andra. Och det här är nu den allra sista. Den ön du beskriver i Bildhuggans dotter, Storpellinge. Och familjen också. Tycker man att man har läst om förut? När man läser böckerna om Muminfamiljen. Jo. Det är samma stränder och det är samma hav, samma öar. Samma familj också? På sätt och vis. Jo, det är det nog. Man känner igen mycket, de glada översvämningarna till exempel. Jo, stormarna och katastroferna, det är sant. För det var, du förstår, min pappa han älskar stormar, eldsvådor, katastrofer. Det piggade upp honom, det gjorde honom lycklig. Varför då? Han tyckte sommaren var för grön, den var för enahanda, det var verandaliv, det hände ingenting. Och så plötsligt så föll barometern. Och han blev mycket exciterad, han sprang omkring och han mätte vattenhöjden och han drog upp båtarna och han varnade familjen och så brakade det loss. Och det där att det blev storm, det vart för oss något mycket lyckligt, en mycket positiv händelse därför att det gjorde honom så glad, inte sant? Så vi tog del i det hela. Och du berättade i Bildhuggans dotter en episod om när hans sommarateljé förstördes, han slapp och... Jo, vattnet steg och det fyllde båthuset där han hade gjort en tillfällig ateljé och det förde hans lera med sig och det förde med sig hela hans onda samvete. Förstår, han hade ont samvete och det gick inte att jobba. Han måste jobba i sin ateljé. Han kunde inte arbeta i ett båthus. Det kan man ju förstå. Och så på en gång så kom katastrofen och förde allt bort. Leran, allt. Han kunde inte göra någonting. Och det var en fin storm. Vi räddade båtarna. Och det bara steg och steg. Och så blev det åska till slut.
pissimyror. Det är så det går till. Man hittar den där platsen som man har sökt hela sitt liv och sen är det pissimyror. Och det är mera med det. Och då är det problemet vad man ska göra. Ska man ta livet av dem eller ska man flytta sin väg? Eller ska man dela det med dem? Det är väl ungefär hela problemet i ett nötskal. Alltså han kan inte göra sig av med dem för att det förbjuder hans moraliska synpunkter. Och det går av praktiska skäl inte att dela. Och då låter han lilla My som är arg och hämningslös och fri ordna upp det hela. Hon får med andra ord, när han är på annat håll, gå och utrota dem med petroleum. Och sen blir han mycket upprörd när han får höra vad som har skett. Du är kolossalt lättad. Han låter My ta ansvaret helt enkelt och hon genomskådar honom precis. Och sen stirrar han bort det hela och försöker glömma det. Och fortsätter att vara det snälla Mumintrollet. Det är en typ. Jag börjar misstänka honom mer och mer. Han har inte alls någon vacker karaktär. En idyll är lite farlig. Det är det där lugnet innan stormen kommer åkande. Tror du att folk blir mer oroliga av sånt här? Det beror på om det är, till exempel en filifjonka blir nu utan vidare mera oroad av sånt här väder. Du vet, hon är ju helt katastrofbunden.
är det så att ingen kan komma och ingen kan fara. Och nu är det alldeles tryggt. Jo, nu klarar vi oss så där en månad skulle jag säga. Och vi har mycket knäckebröd så när burkarna är slut. Det behöver inte vara alls. Cigaretter. Men det har vi också. Sen kommer väl mat. Och sen kommer vodka och sen kommer kaffe. Och vänta nu, nej, däremellan någonstans kommer tvål. Vi sitter nu här och det är inte så farligt. Du menar mormor Maha? Jo, nej det är mormors mage förstår du. Ett finskt uttryck. Alltså mormor Maha, mormors mage, det är det tryggaste stället som finns. Mumin, mommo, mamma. Och det är M, en mjuk bokstav, vänlig bokstav. Det kan hända och därför jag kallar honom Mumin. Det kan hända.